Captain Alfred här. Idag ska vi prata om Fallout Shelter Live Action. Här är min lista av mina Vaulters. Har uppgraderat till 200 rum. Här är deras familjeträd. Vissa har överlevt från den första katastrofen som hände med min första Deathclaw-attack. Mina starkaste män. Och tjejer också. Och här är deras stats. Ska vi se vilken som är starkast utav dem. Här är mina elit, kan man väl säga. De starkaste. Som jag tränat upp lite just nu. Och så har vi lite... ja, lite olika namn. Några är där ute. Ska komma tillbaka faktiskt. Och lite nya nykomlingar som är lite... inte så värst starka. Men... så de här har olika klaner. Hiroishi... Preston Garvey, Baseballträd. Ja, lite olika namn också. Jag funderade på att några ska gifta sig, men det ska jag tänka ut sen. Jag har säkert tid också. Och Piper är den nyaste karaktären som kommer från en lunchbox. Eller från en uppdatering i Fallout Shelter också. Som ni kanske har hört i de andra videorna också. Om ni har kollat på mina andra videos förutom. Så det var nog alla från den här volten där. Men nu ska vi se vad de gör för någonting. Så de gör lite right away. Där är min persons fru, Preston Garvey. Där borta. Spansk namn. Här är hon från boxen. Som Paladin Star. King Knight, Swedish Knight. Det var ett intressant namn. Här är lite olika rum, en person där, lite träningsrum. Här tränar vi starkt. Det är svårt att klicka där. Där, en av mina nya barn som blev vuxen. Och nu tränar vi dem för fullt. Här är de nya barn. Den här pizza. Här är en annan av dem. Från en annan klan. Ja, en annan grupp. Från samma. Tränar vattnet. Några sitter och vilar lite. Vad är det där? Vad är det där för ljud? Ska vi söka efter den? Ja, där är du. Där är du, din lilla. Kom tillbaka hit. Hit med dig. Yes. För cash. Det här är den nya uppdateringen till cash. Om du hör det där ljudet, då hittar du honom. Radiostationen är en pain in the ass. Men den är bra. Jag tycker den är fin. Här fick vi en ny person också. Även om jag inte ville den personen. Ja, de får vänta i linjen. De får vänta. Som sagt, jag har sagt i en annan video att jag vill ha en uppdatering. Så att man kan säga till dem att tyvärr, ni kan inte komma in. Eller vi har inte rum för er tyvärr. Inte för att vara taskig. Men ja, det är det lilla problemet med det här. Att det blir många människor, det är kul att ha människor. Men frågan är, vad ska jag göra utav dem? Träna dem lite grann kanske. Här är också Preston Garvey, andra son. Vapen också. En av de andras namn, här är Clubber Langs son. Hans stats. Här är en annan kille, från en lunchbox också. Och här är hon, från en lunchbox. Och han är en inflyttad svensk snubbe. Men han har ett bra vapen, för att skydda sig med förstås. Alla är välkomna i min vault, så länge de visar sin styrka till mig förstås. De kan komma in om de vill. Men de måste först göra ett par träningskurs innan de kan komma in hit. För att det är inte så lätt. Att klara sig där ute i Wasteland heller. Så. Jag behöver starka män. Och starka personer också. I sig.
Här har vi en annan. Det är Siggy. Han var först ganska svag, men nu är han en väldigt stark och ståndaktig soldat. Tack. Vi ses nästa gång och sköt om er allihop.